God morgon på er och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag så är det 22 december, så det är julafton om 2 dagar. Och det är sista dagen i skolan. Vi ska se på typ Home Alone och vi ska fika. Det blir min frulle typ. Och sen så ska vi typ städa våra skåp på klassrummet. Och slutar vi 2:30 och vi börjar 9, så det är en jättechill dag. Och efter skolan idag så kommer jag jättemysiga grejer. Först så ska jag julbaka. Så tänker jag att ni kan få vara med på det lite. Och sen ska jag ikväll med Nathalie passa Noelle. En tjej som jag brukar passa ibland. Så jag tänkte vlogga det. Och så kanske jag vloggar lite med hon också. Jag måste dra snart. Pappa ska köra mig och Thea. Jag tänker jag kan bara visa mig allt snabbt. Sen kanske någon kan filma i skolan. Så det här med avsnitt idag. Jag har på mig en både byxorna och tröjan är från NAKD. Nu lila och så är det på kostymbyxor. Men jag kan visa lite mer sen. Sen här bara ringar, örhängen, och ska jag ha den här väskan och mina sneakers. Jag önskar att jag kunde ha mina boots eller mina loafers, för det är jättesnyggt som man har kostymbyxor, men jag har typ jättemycket skoskav, så jag får liksom ha sneakers idag. Men ja, så nu ska jag packa ihop min sån lilla fika jag ska ta med mig till skolan. Let's walk. Oh! Jag! Vad händer? Lycke! Okej, jag har lagt fram en lussebulle här som jag ska ta med mig, som jag gjorde i helgen, eller förra helgen, menar jag. Gud. Vill du säga hej till vloggen, Licky? Vill du säga hej till vloggen? Och så går det. Hon passar. Står hon. Ja, det gör hon. I'm vlogging today. Nej, jag gör det. Ja. Hello. Ja, nu ska vi få till skolan. Alltså min mobil dock, alltså den har helt, ser du ljuset eller såhär, den har spruckit. Jag typ kastade in den i en yoghurtglas, eller yoghurt kan jag säga, men skål typ. Jag gjorde inte med mening. Det snör everybody, man ser inte ens det i kameran, men ja. Går vi in i skolan, fina skolan här. Väldigt fint, Nordrike. Ja, hej då, nu stötte jag, så jävla skuld. Deras fina lakritsfars. Den köper inte homemade lakritsfars. Nu har vi ätit lite lunch. Jag filmar inte, men Vad gott det är. Ja, nu har vi bara att alltså, vi ska städa typ. Och sen så slutar vi, ska vi baka. Men inte jag, för jag ska till stan med mamma. Kanske kommer efteråt. Ja. Du kommer inte få någonting när du kommer sen i alla fall. Nej. Eller kanske okay, lättare. Jag ska ändå käka en tomtelatte i stan. Här har vi det. Before. Och Ebba ska köpa present till sin mamma. Får den super gullig. Och nu ska vi handla inför så här baket ikväll. Eller ikväll, vi ska baka nu efter. Vi ska baka pepparkaksmuffins och Rocky Road typ. Anna, Louise och Elin kommer också snart. Så nu hemma. Så jag köpte en del typ bullar till Rocky Road. Lite Polly. Jordnötter. Massa peppar. Och så köpte vi pepparkakskryddor fast med apelsinsmak. Så jävla gott. Och just det här kanske vi ska göra. Men så ska jag dock vara rumsvän. Ja, men nu köpte vi. Ja, lite såhär. Oh my god! Ja, så det har vi köpt, nu väntar vi bara på de andra som kommer komma typ såhär 5. Känns så. Men hon är jättegullig, sluta! You look like a power. Gud vilka skinny legs. Alltså, du har spider legs. I'm vlogging today. Nej, jag är jättefull, sluta. Mitt smink blev också bajs. Nej! Det är ditt smink idag när du kom in, jag bara, det är nog fyra ögon, du har sån här någon eyeliner typ, ja. Så fin, så fin. Du är igång här, multitasking, you know. Det ser gott ut. Men du har inte i nötter där men? Jo, jo, det har vi. Men du ska bakpapper i den också. Alla ligger. Är det någonting kvar? Nej. Take over. Var har ni glas? Jag har fått glas. Det här är
Filma här nu då. Ska vi ha mer marshmallows? Min favoritgrej med julafton är faktiskt bingo och lotto dagen innan. Ja, det är det att spela. Jag tycker det är roligt. Men det sorgliga, nej jag älskar det. Det sorgliga är dock att farmor och farfar och alla är gubbar och gummor. De ska alltid sitta där uppe och bara... Nu kommer! Och sen sitter alla barnbarn där nere och liksom på typ 5 stycken för att ingen är med. Jag får dubbelaka av den här. Det syns faktiskt mycket. Snälla Elin, overdrive. Gör mycket? Nej, förlåt. Men du fick inte ens. Jo, det fick jag. Jag ställde mig i spegeln. Oj, jävlar, det blir fan ganska mycket då. Nu lägger vi in det här i frysen. Berömda kaffe. Vänta till vad man vill ha. Har du att en har demens? Ja. Vad händer? Vi ska se om hon är jävligt. Ja. Nu ska vi ta upp dem här. Oj. Det luktar ändå gott. Bravo. Ja. Men det var fint. Men det är jättehårt. Vad gör du? Men jag ska blanda med slottippet. Tack! Oh, min var mycket finare. Man ser ju konstellationen i Ebbas... Kan jag få göra nu Ebba? För jag var mycket bättre. Mm. Vad är det här för jävla? Kan jag testa? Nej. Fast det var typ jättefin färg. Oj! Oj, det var så länge. Jag tog så mycket. Fy fan vad fint. Men jag såg inte här i det och toppen. Den finaste är typ den här för ja, ut där. Och den gjorde jag. Den toppen typ. Den gjorde jag faktiskt. Det ser ut som ska bli alltså, tarmar. Åh, ja. Oh, det gör fan. Nej, nu förstår du. Den faller ju på mig. Så, nu sitter vi och chillar här efter väldigt mycket bak. Vi är väldigt trötta att baka. Ja, nu ska vi chilla här och sen om typ några timmar så kommer Nathalie. Och sen ska vi passa Noel. Så. Du är det. Ja, det är för att du är det. Inombords och utombords. Nu är vi hemma hos Noel. Jag filmar inte det, jag filmar bara Nathalie. Ja, och nu ska vi spela Diamanten. Kul. Sen ska vi, jag vet inte vad vi ska göra. Vi ska pyssla lite. På film. Dekorera pepparkakshuset. Ska vi? Men det är ju redan dekorerat, eller? Nej. Åh, jäklar vad fan! Det var jättebra. Det är ju där. Nej, det är där. Huh? Alltså, det är exakt här när man... Ja, alltså... man går bara... Aha! Det finns bara genvägar. Ja, det är genvägar överallt. Men nu ska vi i alla fall gå och hämta upp pizza som vi har beställt. Jag nästan ska dela på en för att det är till middagen. Ja. Så klockan är typ 7:30. Inte så 7:30. Ja, klockan är 7:30. Nej, klockan är... 10:00. Det är inte så långt kvar klockan är 7:30. 10:00. Vi var ju... Vi kan ju komma klockan 7. Ja. Bra. Vad fan? Var vi där en timme när de var där? Vi satt där borta. Ja, så nu ska vi dit i alla fall. Ja, Noel, hon vill säga någonting. Nej. Säg bara hej. Hej, hej. Okej, jag ska berätta vad hans pinsamaste storytime. Ja. Ja, då gick jag till pizzerian och så skulle jag betala. Och så bara funkar inte mitt kort för jag har typ en gräns på typ 1000 i veckan och jag har visst redan använt 1000. Vet inte hur, men ja. På något sätt har jag gjort det. Så då gick det inte och jag bara, har ni swish? De bara, nej. Så stod de där och bara. Och de bara, det gick inte bort dig. Så då var det stelt för jag kunde inte betala. Men ja. Kan du inte betala? Vi ska åka lite, jo. Och så går dit imorgon. Testa. Varför jag vill inte ha tomat på? Det där är. Då är det jag sa då.
Jag bara ställer den ner själv. För jag skulle bort den här. Nu är klockan... Vad är klockan? 10:11. Mm. Ser man mig? Jag mår skit. Alltså det känns som att jag kommer där levandes. Ja. Ja. Jag sa att jag mår skit. Det känns som att jag kommer där levandes. Mm. Mm. Stor känsla. Vi är väldigt trötta. Jag har inte kaffe. Men jag vågar inte ta det. För att om de kommer hem nu står jag där. Men ska du dricka kaffe utan mjölk då? Och då finns ingen mjölk. Det finns pyttelösning mjölk kvar. Men då kommer det, om de inte har någon mjölk imorgon. Nej. Då, eller då, det kommer inte finnas mjölk till dem imorgon. Nej, det finns ju inte ens. Det finns ju 2 droppar. De kommer bara, fuck. God morgon på er. Det är dagen efter. Det är dagen innan julafton. Okej, jag kommer fortsätta vloggen idag. Jag ska åka in till stan med pappa. Och det kommer liksom, alltså jag har inte så mycket att vlogga då. Vi ska bara hämta upp några grejer och köpa presenter. Men sen efter så ska jag prova outfits. Och så ska jag slå in lite paket. Så då tänker jag att det kan jag ju filma. Oj, alltså förlåt för min kamera hela den här videon. Men jag tror jag kanske ska få en ny mobil i slutet av lovet. Men innan jag drar så tänkte jag faktiskt bara visa min outfit i alla fall. Så idag har jag på mig ganska, alltså jag orkar inte på mig något jättesär. Alltså jag orkar inte på mig jeans i alla fall idag. Så då valde jag bara mina kostymbyxor som igår. Sen har jag min nya topp från Zara. Alltså jag känner mig lite som en såhär, vad heter det, en tjuv typ såhär från fängelset. Lite fängelsevibe. Men jag älskar den så mycket. Sen på den så valde jag att ha den här pärlhalsbandet. Sen har jag bara mina vanliga smycken, typ den här från indiska. Let's go. Fin du är. Tack, jag spelar in. Ja, ring från indiska i alla fall. Och sen så mina vanliga örhängen från H&M. Och så ska jag ha mina Adidas skor. Ja, vi ses sen då. Nej vad läskigt, det där är jätteläskigt, det ser ut som ett jävla, ett spöke typ. Nej vad läskigt, jag har typ såhär TikTok-filter i min kamera. Är det på grund av ljuset eller? Jag förstår ingenting just nu. Ja alltså ni får bara ignorera det här. Ja, jag spelade in i typ 10 minuter allting jag köpt. Men det försvann, alltså det, jag vet inte vad som hände, det är jättekonstigt. Så jag ska, vi kommer i alla fall hem för 10 minuter sen. Och jag var snabb med mig, klockan är 5 och jag behöver ställa mitt rum, jag behöver prova outfit till imorgon. Jag behöver måla naglarna och jag behöver slänga julklappar innan bingolotto som börjar 7:30. Så jag är lite stress men ändå står jag här och behöver på. Men ja, jag ska visa vad jag köpte i alla fall, jag och pappa. Ignorera det här. Vi ska ha såhär julklappsleken imorgon och det är första gången jag är med. Så jag visste inte riktigt vad jag skulle köpa. Så jag köpte 2 godisar från Lagerhaus. Det här som heter typ sötsugspiller och sen avslåkigt, det får bli som det blir helt enkelt, jag orkar inte bry mig. De köpte vi, sen köpte vi present till mamma. Vi köpte en krage typ som hon har kollat på. Den är svart och så har den typ diamanter eller så pärlor på. Och sen köpte vi också till henne en body lotion och en skrubb. Ja, den hade stories. Och sen köpte jag också presentkort till Noah Stadium. Och så köpte jag rött läppstift. Men jag hoppas verkligen att det här är bra. Jag vill ha mer liksom så här mörkrött. Och sen har det så jävla lång tid. Jag orkar inte. Och mitt hår är så fint. Nå. Nu var det jag köpte i alla fall. Jag vet inte vad jag ska ha på mig. Jag vet bara inte vilken topp jag ska ha till outfiten. Så de här ska jag ha. De här är från Zara. De är så jäkla snygga. Jag älskar dem så mycket. Det är ett par shorts med glitter på. Och så ska jag ha strumpbyxor. Det här känns lite såhär gossip girl vibe. Det är mellan 3 strumpbyxor. Antingen de här som jag tänkte först ha. Det kan bli lite för mycket men. Men ja, de är ett par såhär stickade strumpbyxor med mönster på. Eller de här. Ett par sådana här mönstrade. Alltså det här tyget. Eller bara ett par såhär vanliga. Sådana här, ni vet. Jag har köpt 2 stycken bara jättebasic toppar från Lindex. Så det är antingen en vanlig bara. Så alltså, nu är det typ ribbad. Eller bara den här. Alltså det är typ såhär västtopp. Som är tajt här nere. Så någon av dem ska jag tillsammans med det. Så jag tänker att jag ska på toppen och allt. Men jag är inte helt säker på de här ull eller stickade strumpbyxorna. Men jag ska ta rött läppstift så här ser det ut.
Det är en fin färg, men hur utanför har jag gjort? Vet du vad? Jag måste gå och fixa mina läppar. Okej, nu har jag fixat. Okej, han vill ta det lite mörkare, men ja. Men du har antingen den här eller den annan, så jag kan prova den sen. Och sen då, coachen var så fina. De ser ut så här, och de sitter så fint. Men jag tror att jag kommer byta strumpbyxor. För det blir lite mycket typ, alltså det är glittrigt som mönstret här, och det blir glittrigt som mönstret här. Här är med ett par, alltså mönstriga. Och det här tycker jag var bättre än det förra, men jag tror ändå att det skulle vara finare med ett par vanliga. Men jag tänker prova med den andra toppen också. Nej, det var inte fult, men det var absolut inte samma liksom känsla. Okej, everybody. Nu har jag klätt på mig min julpyjamas som jag älskar. Det är jäkligt matchy-matchy med mina läppar. Men nu så ska jag städa. För det kommer liksom gäster till oss imorgon, då får det vara fint och det är julafton. Och sen ska jag dammsuga och sen ska jag slå in julklappar. Så jag tänker att jag kör lite snabbspolning. Okej, jag kan ju ha det här medan jag plockar in det här. Men jag tänker börja med det här nu. Jag vill egentligen ha julmusik. Vet ni vad? Jag har det. Jag tar det på en dator. Så kan jag spela in samtidigt också. Det är så att Michael Bublé heter. Vad han heter? Vibe. Det här är hans bästa. Men jag sätter på mina julstrumpor också. Viben här inne, såhär julpyjamas, julgran. Julstrumporna på också. Jag ska hänga upp den här på min dörr. Ja. Men nu kör vi i alla fall. Julstanning. 1, 2, 3. It's beginning to look a lot like Christmas everywhere you go. Take a look at the 5 and 10. Alltså det är lite för mycket vibe. Hon bara håller tyst. Okej, nu så ska jag slå in lite, alltså av min mobil. Jag ska slå in lite paket nu. Så, jag tycker att ni kan få vara med också. Här har vi det. Den här är den inslagen typ. Och jag älskar den här låten. Men vet ni vad jag ska göra för ännu mer mys? Alltså okej, först och främst har vi liksom det här. Så jäkla musik. Sen maxar vi det ännu mer med ett doftljus från Lagerhaus. Så jag ska tända här. Jag börjar bli jättehungrig nu dock, så börjar bli lite irriterad typ, men det är okej. Nu tänder vi. Åh, jävlar. Och den luktar så gott också. Så. Så jag har två papper. Typ så. Okej, så jag har det här. Så mamma köpte på Lagerhaus tror jag. Och sen ett med typ så här. Jag vet inte, lite typ så här gammaldags typ. Nu så har jag gjort färdigt allt. Eller jag har... Jag har slått in alla paket, de blev inte alls jättefina. Ja, sen så med den här. Den här blev fina, sen då lärde pappa och skrev ett kort. Wow, vad fint man skriver. Men jag var lite stressad så jag skrev ett fint. Men ja, och lärde till mamma. Så nu så måste jag måla mina naglar. Uppesittarkvällen börjar om typ en kvart. Så jag är så taggad på uppesittarkvällen, kommer så mysigt. Men ja, så jag tänker filma med dig imorgon. See you tomorrow. På er, det är julafton. Och nu håller jag på att fixa mig lite för vi ska dra till min morfar snart. Klockan är 10:30. Först ska vi till min morfar. Och bara fika lite med han och ta lite. Och sen så ska vi hem och börja fixa. Och sen vid 2 så kommer ja, mamma sida av släkten. Så ska de komma hit och kalla Anka, äta julbord, öppna presenter, allting. Ja, så det är det. Dagen kommer att vara. Så det är jättemysig morgon. Vi åt tomtegröt, vörtbröd, kaffe med skum. Nej, men julfrullen är ju det godaste. Jag tänker att jag ska visa min outfit nu. Det här är outfiten för nu.
så jag örhängen från Sara som är typ så här. De har lite diamanter på sig, älskar dem. Sen har jag den här tröjan, sen har jag kjol från Sara och sen då de här som jag tänkte ha till shortsen men som inte ska. Så jag tänkte ha dem nu. Pappa, fina jultröjan på. Ja, nu ska jag få åka till morfar. Nu är vi hemma och jag håller på att fixa mig nu för att de kommer om typ 20 minuter men de kommer säkert komma tidigt. Det gör ju alltid släkten typ. Så jag tänker göra en transition så får ni se mitt final result som jag är bestämt ungefär. Transition queen! Så, this is my final look. Ja, det här rötta röda läppstiftet var faktiskt fett nice. Jag har målat naglarna. Det är typ exakt samma färg. Så det är verkligen så nice. Och sen valde jag att ta hälften uppe och hälften nere. Jag ska bara kolla hur det ser ut. Jag måste bara se om det är så bra ut. Men ja, jag tänker jag ska visa the whole fit. Okej, nu kommer de. Men ja, så det här blev outfiten. Shortsen på. Jag valde att ta bara, nu är såna här vanliga. Utan glitter och så på. Och sen de här örhängena som är mamma. Så jag tror jag ska lägga till ett till smycke. Men other than that så är jag ready. Så ja. Jag tänker avsluta den här videon nu. Jag kanske kommer liksom lägga lite klipp så här från resten av dagen. Men inte så att jag pratar om någonting. Så jag avslutar den nu. Så ses vi i nästa video. Jag hoppas verkligen ni tyckte om den. God jul och gott nytt år. Är du nervös? Ja. Men det borde ju vara där om man har gått till dem. Jag får gå till honom. Han mår jättebra. Ta den!